Hej, välkommen till en ny video. Eftersom jorden har funnits så länge har du förmodligen undrat vad som händer under jorden. Det är fortfarande en delvis obesvarad fråga, men från tid till annan hittar forskare oförklarliga saker under jorden. Den här nästa videon är ännu en anledning till varför det är bäst att hålla sig borta från kloaker. När allt kommer omkring kan läskiga varelser gömma sig var som helst. Vissa människor tror att den här varelsen är The Rake som hade gömt sig i kloakerna. En man från Tjeckien grävde i sin trädgård en dag när han plötsligt stötte på en metallföremål med sin spade. Han fortsatte att gräva och till slut visade det sig att han hade hittat antika kyrkklockor som hade stulits för 10 år sedan och gömts under jorden. Utredarna upptäckte att klockorna var mer än 350 år gamla och hade återfunnits i mycket gott skick. Klockorna återlämnades så småningom till kyrkan och du kan höra dem ringa än idag. Wow! Terrakottaarmén är en av världens mest spektakulära upptäckter någonsin. Det är en samling skulpturer som visar Qin Shi Huangs, Kinas första kejsare, arméer. Dessa soldater gjordes av lera i tron att de skulle följa med kejsaren på hans resa till livet efter detta. Enligt källor består samlingen av mer än 8000 soldater, 130 vagnar, 670 hästar och andra icke-militära figurer som akrobater, musiker och starka män. Vad som gör dess historia ännu mer värdefull är att den upptäcktes helt av en slump. År 1974 grävde en grupp lokala bönder i Intong-distriktet en brunn under en fruktansvärd torka. När arkeologerna grävde upptäckte de till sin förvåning bitar av lerfigurer och när de grävde vidare och vidare hittade de slutligen terrakottaarmén. Först ser det ut som om den här enorma råttan skulle kunna vara verklig, men om man tittar närmare förstår man att det bara är en leksak eller förmodligen en gigantisk staty av en råtta. Hur som helst är det svårt att förklara exakt hur den hamnade i avloppet, men den kommer förmodligen att ta lång tid för att folk ska ställa upp den. Om vi pratar om att gräva i sin egen trädgård är det i de flesta länder inte tillåtet att göra det bara sådär. Men det var en man från den egyptiska staden Giza skiter i. Han började gräva 3 meter djupt hål i sin trädgård och hamnade i en tunnel. Denna tunnel ledde hela vägen till den stora pyramiden Khufu. Även om det var olagligt var detta en otrolig upptäckt. Arkeologer hade letat efter den i årtionden. Det skulle till och med stå skrivet i gamla egyptiska skrifter att en tunnel ansluter till ett tempel någonstans nära floden Nilen. Den egyptiska regeringen är ganska hemlighetsfull och förbjuder människor utom några få arkeologer att utforska. Tyvärr vet vi inte mer om denna tunnel, men vilken häftig upptäckt, eller hur? Har du någonsin velat ha en alligator som husdjur? Förmodligen inte. Och den här familjen vill egentligen inte heller ha den. Men alligatorn bjöd bara in sig själv i deras pool. Detta hände någonstans i den amerikanska delstaten Florida. Och om du bor här kan du mycket väl stöta på detta djur. Storleken på alligatorn i den här videon överraskade bokstavligen alla, inklusive polisen. Du uppskattade att den enorma reptilen var otroliga 3,3 meter lång. Någon gång 2016 hittades en mycket sällsynt marmorstaty i norra Urdu i Turkiet vid Svarta havskusten. Liksom många av de fynd vi pratade om i den här videon hittades statyn av en slump under utgrävningar. Det var första gången som något extremt betydelsefullt hittades i Turkiet. Det man hittade var faktiskt en 2100 år gammal staty av Cybele, Anatoliens modergudinna. Statyn är cirka 110 cm hög och väger cirka 200 kilo. Anatoliens modergudinna sitter på sin tron och man kan lugnt säga att den antika artefakten är välbevarad, särskilt med tanke på att den är 2100 år gammal. Arkeologerna var därför mycket stolta över att ha hittat denna viktiga artefakt, särskilt eftersom den upptäcktes på sin ursprungliga plats i Turkiet. Det är inte många som undrar exakt hur ämnen i kloaker ser ut. I den här videon kan du se att det inte ser vackert ut och dessutom ser det ut som om något är levande. Vi hoppas att du inte åt något nu. Två amatörhistoriker ville inte sluta leta efter en 350 år gammal försvunnen sten, även efter 18 års försök, men till slut hittade de den. De två var tvungna att följa gamla dokument för att spåra upp och hitta stenen. Man tror att stenen är supergammal och går tillbaka till år 2500 före Kristus. Det var också en stor chock när stenen hittades och de kände knappt igen den först eftersom den låg helt under gräset. Wow!
Om du aldrig har hört talas om ångbåten Arabia kommer du att tycka att detta är en intressant historia. Ångbåten Arabia var ett enormt fartyg som transporterade cirka 180 ton mystisk last, eller som många tror, enorma skatter. Men den 5 september år 1856 sjönk fartyget i den amerikanska Missourifloden och sänkte alla skatter med sig. Sedan dess har skattjägare varit fast beslutna att hitta Arabia. Men det var inte förrän 1988, 132 år senare, som ångaren hittades. Månader av utgrävningar gick åt till det, och det var värt det eftersom Arabia sägs ha fört tillbaka till den största samlingen artefakter i världen från tiden före det amerikanska inbördeskriget. Lyckligtvis var de flesta av materialen välbevarade och förvaras nu på Arabia Steamboat Museum. Har du någonsin sett ett gigantiskt fettberg gjort av olja babyservetter som är 64 meter lång? Vi ska visa dig. Den här enorma massan, eller vad det nu är, blockerar ett avlopp i sydvästra England, och det ser verkligen superkonstigt ut, och det luktar förmodligen riktigt illa också. Ett jaktflygplan ligger begravt på trädgården till ett konstgalleri som hette Rudolfinum i Tjeckiens huvudstad Prag. Detta gjordes i februari 2017 för att symbolisera slutet på en epok. Den brittiske konstnären Roger Hirons och några andra experter hade begravt jaktplanet djupt under jorden, vilket tog cirka 3 dagar. Det finns en stor chans att när detta plan är bortglömt, att någon kommer att titta det i en avlägsen framtid, och det kommer bli intressant vad den personen kommer att tycka om det. Numera hittar arkeologer gamla förlorade städer från medeltiden eller utdöda djurben. Men den som kommer att titta det här stridsflygplanet kommer förmodligen att vara chockad. Kanske är det dina barnbarn som hittar planet i framtiden. Vilket är det minst romantiska jobbet i världen? Avloppsarbetare i Mexiko. De här killarna dyker djupt ner i kloakerna och det ser ganska äckligt ut. Även om de alla bär speciella kläder och utrustning kan bara föreställa sig hur svårt det är att få jobbet gjort. Vi antar att detta är inte ditt drömjobb. Eller är det det? Milano är en av de vackraste städerna i Italien, och den har också en unik atmosfär av konst. Vi älskar alla mystiska och ovanliga saker, och Bianco Choc, en italiensk konstnär, bestämde sig för att överraska folk med ett unikt konstprojekt. Dessutom löser detta projekt också ett socialt problem. Konstnären ville dra folks uppmärksamhet till de hundratals hemlösa som bor i staden, så han skapade 3 hemliga rum i Milanos kloakbrunnar. Projektet kallas Borderlife, och varje rum har sin egen dekoration som ser olika ut. Ett rum är till exempel gjort som en liten del av ett badrum, och ett annat rum är ett miniatyrkök, och det tredje rummet ser ut som ett vardagsrum. Det är inte konstigt att så många människor är rädda för clowner. Det verkar som att efter att filmen It släpptes försökte fler och fler människor undvika clowner. Det är redan läskigt när man möter en clown på gatan. Men den här YouTubern stött på en clown i ett avlopp som ser väldigt lik ut som clownen från filmen It. Wow, vad läskigt. 2 systrar från St. Thomas på de amerikanska Jungfruöarna trodde först att de hade hittat delar av en meteorit i sin trädgård. Man trodde att en gammal meteorit flera år tidigare hade splittrat sönder inte långt från deras plats. Meteoriten hittades dock aldrig, men när de grävde i sin trädgård hittade ett mystiskt föremål. Vissa experter hävdar att det bara var en glasbit och att historien var faktiskt påhittad. Men vad tror du? Staden Augsburg i södra Tyskland chockades av skrämmande nyheter på juldagsmorgonen 2016 när en grupp byggnadsarbetare hittade en oexploderad bomb från andra världskriget. Den vägde otroliga 1,8 ton, vilket ledde till att en evakueringszon på cirka 1,5 kilometer skapades. Augsburg var en av de tyska städer som bombades hårt under kriget, så det är inte förvånande att något sådant har hittats under jorden. Experter säger att det måste ha kommit från en flygräd 1944. Det här var dock inte första gången en sådan upptäckt gjordes. I december 2011 var omkring 45 personer tvungna att evakueras från Koblenz när 2 bomber hittades i floden Rhen. Även i maj 2015 evakuerades tusentals invånare i Köln av samma anledning. Den bomb som hittades i Augsburg ledde dock till att hela 54 000 människor fick evakueras. Lyckligtvis lyckades polisen få allt under kontroll, och föremålet flyttades på ett säkert sätt.
Ett möte med en alligator i en kloak är redan skrämmande, men hur är det med en björn? Det verkar som om den här lurviga killen gömde sig där för människor, och när han hittade ett perfekt ögonblick för att springa iväg gjorde han det. Lyckligtvis allting bra med björnen, men det kunde ha varit mycket värre. En man vid namn John Sims köpte ett nytt hus någonstans i Tucson, en stad i den amerikanska delstaten Arizona, i juli 2019. När han köpte huset berättade den tidigare ägaren för honom att det fanns en stor hemlighet gömd under marken i trädgården, men att han aldrig hade kunnat hitta den själv. John fascinerades av detta och bestämde sig för att gräva med en spade på olika ställen, men han hittade ingenting. Han bestämde sig då för att be om kommunala register som visade att något hade byggts 1961. Han anlitade några professionella personer och tillsammans lyckades de hitta någon slags lucka som slutade i ett stort utrymme under jord. Så småningom visade sig vara nukleär betongbunker med skyddsrum som användes under det kalla kriget mellan USA och Sovjetunionen. Hur skulle du känna dig om du hittade bomber från andra världskriget i din trädgård? Du skulle förmodligen flippa ut ett tag. Särskilt när du får reda på att det inte var en, inte två, utan mer än 100 stycken. Mannen höll på att byta sin septiktank när han gjorde upptäckten. Det hittades i Honiara på Salomonöarna och det hade varit gömda där sedan andra världskriget. Tack och lov exploderade det aldrig och togs bort på ett säkert sätt av experter. Wow! En annan sak som hittades för inte så länge sedan upptäcktes i Taizhou i östra Kina av en byggnadsarbetare. Arbetarna blev chockade när de råkade stöta på en mumifierad kropp, och ja, det visade sig faktiskt vara en mumie som var cirka 700 år gammal och kom från Ming-dynastin, som styrde Kina från 1368 till 1644. Enligt forskare var Ming-dynastin en av de största och mäktigaste i historien, som styrde Kina i nästan tre århundraden. Forskarna blev extremt överraskade av mumiens anmärkningsvärt goda skick. Huden, håret och ansiktet såg fortfarande bra ut, och kvinnan hade till och med ögonfransar. Även kläderna som kvinnan bar hade inte försämrats under årens lopp. En annan skrämmande och farlig sak som kan hittas i kloaker är en handgranat. Faktum är att en sådan hittades i Indien när man grävde i en kloak. Det visade sig att handgranaten var tillverkad 1948 och röjningstjänsten skickades till platsen för att desarmera det läskiga fyndet. Wow! Charles Pole, en pensionerad man från Wivelscombe, en liten stad i England, blev förvånad när han ändå upptäckte ett biskopspalats från 1200-talet på sin trädgård. När han anlitade arbetare för ett byggprojekt hade han ingen aning om vad som fanns under marken. Man trodde att den antika byggnaden hade gått förlorad, men palatsets lämningar representerar enligt uppgift minst två faser av stadens utveckling, och man har hittills inte vetat hur strukturen hade försvunnit. Wow! Från tid till annan hittas ibland guld under marken. Men när arkeologer grävde ut en guldgruva i den kinesiska staden Xinjiang stötte de på inte mindre än 18 hål som innehöll 3000 gravar. Vad de upptäckte i några av gravarna var mer än 100 hästskelett och vagnar. Enligt experterna tillhör gravarna med hästar och vagnar en adelsfamilj och är daterade från omkring 770 till 221 före Kristus. Flera bronsföremål hittades också i gravgropen, vilket stärker misstanken om att graven verkligen tillhörde en adelsfamilj. Enligt arkeologer ger upptäckter som dessa inte bara en bild av en tids sociala status, utan även av den tidens teknik. Om du trodde att vi redan hade pratat om den värsta varelsen har du fel. Möt den här lilla ovanliga varelsen som hittades i en kloak någonstans i Ryssland. Den ser ut som en utomjording och många antar att den fastnade i avloppet och inte kunde ta sig ut. Enligt artikeln skulle det nu ha dess fossil, men det är oklart vad det var. Läskigt, eller hur? I juli 2019 hittade en kvinna något skrämmande i sin trädgård i den australiska staden Brisbane. Hon hade precis flyttat till ett äldre hus och planerade att renovera sin trädgård. Det hon hittade såg ut som en keramisk kruka med en liten kista spikad på toppen. Kvinnan hade ingen aning om vad detta hade varit, men när hon lade ut det på internet var det många som sa att det var ett föremål från en häxa och att det förmodligen var förbannat. Människorna i svaren sa till henne att det skulle vara bättre om hon begravde eller brände den igen. Hon hade anlitat någon för att rensa stället från onda andar.
Kvinnan bestämde sig några dagar senare för att kontakta den tidigare husägaren så att mysteriet kunde lösas. Och till slut fick vi veta att det var hennes sons gamla skolprojekt. När du har hört den här historien kanske du blir rädd för att sitta på din egen toalett. Jag skojar bara naturligtvis, men det var läskigt när det rapporterades att en enorm tigerslang hittades i kloakerna i Melbourne, Australien. För din information, tigersnokar är dödliga och det faktum att hon strövade runt i kloakerna skrämde många människor. Naturligtvis kom han inte bara att titta in i någons hem, men vissa människor var extremt oroliga, medan andra tyckte att det var bara roligt. Camden Catacombs är ett mycket mystiskt intressant fund som upptäcktes under Camden Markets i London, England. Det är en serie underjordiska gångar som byggdes någon gång på 1800-talet. Idag ägs denna plats av Network Rail, men förr i tiden tjänade katakomberna ursprungligen som stall för hästar och gruvponnier som arbetade på järnvägarna. Även om det kallas katakomber används det aldrig för att begrava människor, men något annat speciellt hade hittats. Det finns nämligen en underjordisk bassäng och därför också riskerar att översvämmas. Om du vill söka själva katakomberna kan du göra det, men du kommer inte att hitta så mycket. Du kan bara se huvudlinjen av tunnlarna eftersom själva katakomberna inte riktigt är säkra att besöka på grund av översvämningsrisken. Låt mig veta om du skulle vilja gå in i Camdens katakomber. Mannen i den här videon ser väldigt läskig ut och det ser ut som om han har levt i kloakerna i flera år. En journalist fick ett tips och bestämde sig för att leta efter mannen i avloppet. Som du kan se är han helt täckt av smuts och allt den konstiga mannen sa var att hans namn var Ratman. Om du aldrig vill stöta på den här mannen ska du definitivt inte gå ner i kloakerna. Det pensionerade paret från östra Australien blev chockade när det från ingenstans dök upp ett gigantiskt slukhål på deras bakgård och började fyllas med tonvis med vatten. Det verkar som ingen visste hur det skapades och det är ibland svårt att förutse hur stort hålet kan bli med tiden. Om man tittar ovanifrån kommer man dock att bli förvånad över hur gigantiskt slukhålet är eftersom hålet täcker nästan hela trädgården. Wow! Något anmärkningsvärt händer ibland i Centraleuropa, särskilt när sommaren börjar med ovanligt varmt och torrt väder. Detta beror på att det från de uttorkade bäckarna och floderna dyker upp historiska stenar med budskap inristade på dem. Dessa stenar kallas för hungerstenar. Mellan 1400- och 1800-talet sägs etniska tyskar ha placerat hungerminnesstenar i floder. Dessa stenar fungerade som markörer och varningar för det ständigt sjunkande vattennivåerna när det än dyker upp. Betyder det att torka är på väg och att människor kommer att uppleva en ny våg av hunger? Därav uttrycket hungersten. Budskapen är ofta korta och tydliga, men också alarmerande och skrämmande. På en sten stod det: när du ser mig, gråt. På en annan sten stod det: vi grät och ni kommer att gråta. Hur många gånger har du spolat bort spindlar när du märkt dem i ditt hem? Förmodligen många gånger. Men saken är den att det är bättre att inte göra det eftersom spindeln inte kommer att klara sig ut och kommer att sitta fast i avloppet för alltid. Eller, den kanske förvandlas till Trevor Henderson kloakspindeln. Har du någonsin hört talas om detta kloakmonster? Jag antar du definitivt inte vill stötta på honom. Så tänk dig för innan du spolar ut dina spindlar nästa gång. Forskare säger att ungefär 500 meteoriter slår ner på jorden varje år. Lyckligtvis är jorden en otroligt stor plats och de flesta slår våra hav. Så chansen att en meteorit faktiskt träffar ditt hem är otroligt liten. Men en man vid namn Radivoke Lajic hävdar att 6 meteoriter har träffat hans hus sedan 2007. Den serbiske mannen bor i en liten by norr om Bosnien och han tror till och med att han har blivit måltavla för utomjordingar och att det spelar spel med honom. Mannen sålde några meteoriterna och människor från hela världen kom förbi som var intresserade av den märkliga händelsen. Den senaste nyheten som jag kunnat ta reda på är att forskare försöker ta reda på om hans trädgård har magnetfält som gjorde att detta hände så ofta. Den här gången hittades en ovanlig sak från istiden under installationen av en pool i trädgården. När byggnadsarbetet var halvvägs in hittades grävarna 14 000 år gammal överraskning. Det fanns nämligen några ben under marken och när experterna gjorde tester konstaterade de att benen inte kom från människor utan kan ha kommit från en häst eller något annat gammalt däggdjur. Wow! En av de häftigaste sakerna du kan hitta under jorden är en skattkista. När den här skattjägaren vandrade i skogen med sin metalldetektor
började hans apparat plötsligt pipa. Mannen började gräva och vad han hittade var en metalldörr som var gömd inte alltför djupt under jorden. Till sin egen förvåning hittade mannen en kista där vi med största sannolikhet kommer att hitta skatter. Kistan såg ganska gammal ut och vi kan bara gissa vad som fanns gömt inuti. Skulle den innehålla något värdefullt som guld? När mannen letade vidare hittade han en instruktion tillsammans med skattkistan och då bestämde han sig för att lägga tillbaka kistan. Senare visade det sig att kistan faktiskt tillhörde ett globalt spel, så tyvärr var det inte en riktig skattkista. Medan många människor inte ens tänker på att gå ner i kloakerna bestämde sig mer än hundratals människor för att festa i en kloak. Festen hölls i Newcastle, England under broar och det slutade med att polisen undersökte den. Mer än 200 personer roade sig i smutsen och det stannade där till morgonen. Kan du fatta det? Låt oss veta det i kommentarerna. När man börjar gräva för att installera en swimmingpool förväntar man sig normalt sett inte att hitta en gammal kyrkogård, eller hur? Men när grävarbetet börjades hittades flera kistor på botten av marken. Kistorna kom från den 1700 år gamla kyrkogården St. Peter's Cemetery i ett franskt kvarter i New Orleans. Fastigheten hade byggts på en av stadens första kyrkogårdar. Fastighetsägaren kände till platsen, så han anlitade arkeologer för att hjälpa till att installera poolen. Gillar du ost? Då kommer du förmodligen att tycka att följande upptäckt är ganska häftig. När arkeologer gjorde utgrävningar i Saqqara i Egypten hittade de alla möjliga olika föremål. Till exempel hittade de kung Tutankhamuns stol och antika tärningar. Men en av de mest intressanta upptäckterna måste vara en gammal ostbit. Den hittades i en trasig lera i Ptahmes grav. Ptahmes var borgmästare under faraorna Seth i den första och Ramses den andres regeringstid. Arkeologer uppskattar att denna ost måste vara cirka 3300 år gammal, vilket gör den till den äldsta osten i världen. När nyheten om denna upptäckt cirkulerade på sociala medier var folk snabba med att stämpla osten som en förbannad mumieost. I själva verket avslöjade experter att osten hade gjorts giftig eftersom den innehöll en bakterie som kan orsaka sjukdomen brucellos. Symptomen på denna sjukdom är bland annat feber, smärta i lederna, avmagring och till och med anorexi. Titta noga på den här videon för det är din tur att berätta vad som hittades där. Tyvärr kunde vi inte identifiera exakt vad det var, men vi kan säga att det var något läskigt. Varelsen verkar ha människoliknande händer och fingrar. Men vad exakt kan det vara? Vad tror du? Låt oss veta det i kommentarerna. I oktober 2008 lagade mamman till en 9-årig pojke mat i köket. Pojken ville leka ute i trädgården, men efter några sekunder sprang han skrikande tillbaka inomhus. Han skrek att det fanns en gepard på trädgården som bet i däcken på en cykel och sadel. Mamman tittade genom köksfönstret och stängde snabbt bakdörren när hon såg detta långa djuret för första gången. Nu kanske du tror att detta hände någonstans i Afrika, eftersom geparder huvudsakligen lever där. Men nej, detta hände någonstans i en förort i England. Mamman ringde till djurhemmet som lyckades fånga djuret. Det visade sig att geparden hade rymt från den närliggande djurparken. Om du inte redan vet det, är geparden det snabbaste landdjuret i världen. Detta är en annan historia från Schweiz där något upptäcktes i avloppssystemet. En person gick runt utomhus på natten när hon hörde ett kusligt ljud som kom från botten av ett avloppssystem. Lyssna bara. Vem vet, kanske är denna kloak en plats där alla onda varelser möts. Du kan lämna dina teorier i kommentarerna om vad du tror att ljudet är. År 1970 började forskare göra geologiska borrningar på Kolahalvön i Sibirien. Hålet det gjorde var extremt djupt och kallas än idag för världens djupaste hål. Även om geologerna egentligen inte hittade något ovanligt där fick de chansen att utforska mineraltillgångar. Men redan före detta projekt fanns det ett annat och man tror att geologerna borrade rakt in i jordens centrum. Eller med andra ord, de borrade rakt in i själva helvetet. Denna slutsats drogs eftersom gruppen hörde hemska mänskliga röster när de borrade i det 14,5 km långa hålet. Detta bekräftades dock aldrig, men temperaturen var otroliga 1093 grader Celsius. Kort efter denna upptäckt dök en urban legend som försäkrade alla om att helvetet verkligen existerar och att det ligger djupt under jorden. Vad som dock är märkligt är att många av de forskare som arbetade med projektet tyvärr avgick.
Dessa YouTubers är verkligen inte rädda för någonting. De gick in i kloaken en dag eftersom de visste att det bodde en varelse där och bestämde sig för att undersöka saken, även om deras utforskande inte slutade framgångsrikt. Eftersom de inte hittade något måste vi åtminstone ge dem beröm för att de är modiga för att gå så djupt ner in i kloakerna. Enligt vissa människor kan skatter också vara förbannade, och det verkar som om trädgårdsmästaren som hittade en påse fylld med $150,000 är ett av de största exemplen på det. Wayne Sabash dog 2 dagar efter att han hittade skatt när han plockade broccoli. Pengarna skulle delas mellan honom och hans granne, på vars territorium pengarna hittades, men även hon dog på ett mystiskt sätt efter att fynden upptäcktes. Ingen vet varifrån pengarna kommer, och många tror att det är därför pengarna är förbannade. Wow, vad konstigt. En dag bestämde sig en man från YouTube-kanalen Strong and Wise för att utforska en mörk grotta, och det han stötte på skrämde skiten ur honom. Som vi kan se är grottan väldigt mörk, och det verkar som om mannen till slut hittar ett föremål, men det är inte allt. För när han går längre in i grottan stöter han på huvudet av en drake. Det är i alla fall vad mannen hävdar. När vi spelar upp videomaterialet i slow motion ser det faktiskt ut som ett drakhuvud. Kan det vara så att drakar verkligen existerade och gömde sig i grottor? Det förblir ett stort mysterium än idag. Vad tror du? När byggandet av en kloak i Alberta påbörjades stoppades det nästan omedelbart eftersom man upptäckte ett mycket intressant fynd. 70 miljoner år gamla dinosauriefossil och en dinosaurietand var en överraskning för alla när det grävdes upp. Det hände i Edmonton, och denna kanadensiska stad är känd för flera upptäckter av dinosaurieben och andra forntida fossiler. I februari 2013 hittade ett par en skatt på en privat fastighet i Kaliforniens Gold Country. De gick ut med sin hund på sin terräng och såg en rostig plåt som var täckt av lite jord och lera. Det fanns också en rostig plåt som hade vuxit upp med trädet, förmodligen upphängd av de ursprungliga ägarna. När de letade vidare med en metalldetektor hittade de en hög med mynt med ett uppskattat värde på $10 miljoner. De 1427 mynt var i mycket gott skick och daterade från år 1847 till 1894. Saddle Ridge Hoard, som skatten kallas, är det största fyndet av guldmynt som någonsin hittats i USA. Enligt flera artiklar stals dessa mynt under 1900-talets guldstöld. Paret ville dock förbli anonyma eftersom de inte ville få skattjägare på sin tomt. Kan du tänka dig att en gömd villa under ditt hus? Luke Irwin och hans fru hade precis köpt ett hus i England, och de bestämde sig för att förvandla ladan till ett pingisrum. När arbetarna arbetade i deras trädgård snubblade vid ett tillfälle över något bisärt. De hade precis börjat borra när de upptäckte en blå och vit mosaikplatta. Det visade sig så småningom att huset var byggt på den största romerska villan som någonsin hittats i England. Hur otroligt är inte det? Det är alltid en överraskning när forskare avslöjar eller upptäcker något ovanligt. Den här gången hittades nästan 10 miljoner år gamla tänder 2016 i Tyskland, nära Frankfurt. De 2 karamellfärgade fossila tänderna tillhör en primat, och den ena tanden identifierades som en hörntand och den andra som en övre kindtand. Man kan också säga att tänderna som hittades är det första i sitt slag som dykt upp från det området under de senaste 80 åren. Herbert Lutz, forskare och chef för Naturhistoriska museet i Mainz, uppgav att tänderna är mycket lika några utdöda afrikanska släktingar till moderna människor. Vad Archipedicus ramidus och Australopithecus afarensis, som är utdöda släktingar till människan. Vilket helt otroligt fynd! Du kanske blir förvånad när du får veta att det inte bara råttor och alligatorer som bor i kloakerna, utan även människor. Mer än 100 personer upptäcktes leva i Las Vegas avloppssystem. Naturligtvis är detta inte det bästa livet, men det var så de lyckades överleva efter finanskrisen 2008. Skulle du kunna bo i avloppen om du var tvungen? Låt mig veta det i kommentarerna. En kvinna vid namn Lisa Mary hade precis flyttat in i ett nytt hus, och hon hade blivit fascinerad av en kranlucka på hennes bakgård som inte visade några märken. Kvinnan bestämde sig för att kolla upp det, och vad hon upptäckte där var en bunker från andra världskriget. Bunkern var full av bråte, och tillsammans med experter lyckades de ta sig in. Det finns 2 teorier om bunkern. Den första är att bunkern var något slags skydd för en grupp fabriksarbetare, eller att det var ett skydd för soldater. I alla fall var det faktiskt helt otroligt.
En dag höll en grupp arbetare på att borra ett hål på en byggarbetsplats i Bolu, Turkiet, när det plötsligt dök upp en jättelik brun björn från den grop där den just hade borrat. Björnen var uppenbarligen irriterad och upprörd eftersom den förmodligen sov bekvämt. Det verkar som om hans närvaro i gropen var en olycklig olycka. Björnen var desperat efter frihet när den försökte stänga hålet och göra det bredare. Arbetarna trodde att djuret kanske satt fast och bestämde sig för att borra vidare så att den kunde komma loss. Men björnen försökte ta tag i grävmaskinens metall och kände att han var tvungen att försvara sig. Även om det förblir ett mysterium hur björnen fastnade i ett underjordiskt hål tror vissa att den kan ha fallit ner i närheten. Tänk om du plötsligt såg en björn komma upp ur marken. Ganska läskigt, tycker du inte? Hur stor är chansen att stöta på en alligator i kloakerna? Den här nästa mannen måste verkligen ha haft tur, för en krokodil som han hittade i kloakerna attackerade honom inte. Reptilen gömde sig där och du kan se hur läskigt djuret ser ut. Men här har vi andra videofilmer som är ännu läskigare och det ser ut som om krokodilen är ännu större. Du vill definitivt inte falla där och hamna i odjurets mun. Men nästa kille är nästan en superhjälte. Han försöker dra upp en alligator ur avloppet och han måste verkligen vara modig för att göra det. Nästa upptäckare är ganska läskig. En Reddit-användare postade 2015 ett foto av en läskig docka som han skulle ha hittat när han satte några växter i jorden. När han drog upp dockan ur jorden insåg han att det inte var vilken docka som helst. Den hade kedjor runt halsen, vilket påminde honom lite om en voodoo-docka. En voodoo-docka används ofta som en talisman och det sägs att den här typen av docka är avsedd att kommunicera med en persons sinne. Det används också för meditation och ritualer och att det oftast har med häxkonst att göra. Så han bad Reddit om hjälp eftersom han inte hade någon aning om hur den hamnade i hans trädgård eller vem som ägde den. Vi vet inte vad som hände därefter, men låt oss hoppas att allt är bra. Det kommer att förvåna dig, men att hitta guld i en kloak är förstås mycket märkligt. Detta hände sedan någonstans i Schweiz och när nyheten släpptes att guld till ett värde av nästan 1,8 miljoner dollar hade hittats i ett avloppssystem blev alla förbluffade. Forskare avslöjade att ungefär 42 kilo guld spolades ner i avloppet varje år. Så om du vill hitta guld har du nu en idé om var du ska leta efter det. Den romerska eran var en period som började expandera från det sjätte århundradet före Kristus och växte till ett imperium med över 120 miljoner människor. Några gruvarbetare som arbetade i en serbisk kolgruva hittade enorma skeppsvrak. Enligt forskarnas analys begravdes skeppsvraken för cirka 1300 år sedan. Det största skeppet som hittades där är ett gammalt romerskt krigsfartyg som är nästan 15 meter långt och har en platt botten. Forskarna hävdar att fartyget kunde bära en besättning på 35 personer och det ser också ut som om fartyget hade en lång tillvaro. När det gäller de andra två fartygen som är mindre ser det exakt ut som det fartyg som slavarna använde för att korsa Danau och attackera den romerska gränsen. Fartygen hittades djupt i flodbädden, begravda under meter av lera, så det var en stor överraskning för gruvarbetarna att upptäcka något sådant. Här har vi resultatet av att människor är vårdslösa med vad de spolar ner i toaletten. Vi vet inte exakt vad som orsakade explosionen, men ett avlopp exploderade mitt på vägen i den kanadensiska staden Calgary. Återigen, tänk efter två gånger innan du spolar ner något i din toalett. Det här fyndet är förmodligen det äldsta i den här videon eftersom personen hittade ett 17 miljoner år gammalt valfossil i sin bakgård. Enligt forskare finns det bara 20 valfossiler i världen och ett av dem hamnade i en bakgård i södra Kalifornien. Gary Johnson, mannen som hittade den, var bara en tonåring när han upptäckte det sällsynta forntida fyndet. När han 1978 bad museet att flytta fossilet vägrade eftersom det inte visste hur det skulle göra det. Wow, vad konstigt! I den lilla gamla staden Tonnerre i Frankrike finns en mystisk källa som är känd för att vara till synes bottenlös. Det har förbryllat många experter om var det rikliga vattnet kommer ifrån. Mellan 1974 och 1996 gav sig två dykare ut på ett äventyr för att lösa mysteriet. Tyvärr kostade detta dem livet, vilket gör att världen undrar ännu mer om vad som finns på botten av denna källa. Mysteriet är fortfarande olöst. Med tiden kan vi se att detta mysterium har gett bränsle åt många föreställningar. Vissa säger att Foss Dion är en port till en annan värld, medan andra tror att en ormkung bor där. Trots dessa rykten har Foss Dion en levande historia. Under romarnas tid användes den som drickvattenkälla.
När kelterna kom till Tonnerre betraktade de källan som helig. Först när fransmännen bosatte sig där blev det en offentlig plats för att tvätta kläder. Black Swine in the Sewers of Hampstead är en berömd bok skriven av Thomas Boyle. Boken berättar en historia om ett svin som hamnade i kloakerna. Djuret uppfostrade sina avkomma där och matade dem med sopor. Det är naturligtvis inte en verklig historia, men den handlar om den förorening som blev ett stort problem i London på 1800-talet. Men kanske är det ett faktum att det verkligen fanns spöklika varelser som gömde sig i kloakerna på den tiden. Tyvärr kommer vi aldrig att få veta det. En Ferrari är för många människor en ikonisk bil, och om du vill ha något sådant måste du arbeta hårt för det. Eller så kan du bara hitta en i din trädgård. Detta hände i februari 1978 när två pojkar grävde i leran i sin trädgård och plötsligt hittade en stor metallyta. När de grävde vidare hittade de en värdefull bil från 1974, en Ferrari Dino 264 GTS. Dessa är värda över 100 000 dollar nu för tiden. Myndigheten informerades och grävde upp sportbilen. Bilen kontrollerades och att det visade sig att den hade stulits för flera år sedan. Förmodligen hade skurkarna begravt bilen för att hämta den senare, men detta hade inte skett. Tyvärr fick de inte behålla bilen, men jag hoppas att det fick något för det. Den här österrikiska mannen trodde aldrig att han en dag skulle hitta riktiga skatter i sin trädgård. Mannen började gräva en dag för att sätta några växter i marken och plötsligt snubblade över hundratals antika smycken. Han kunde inte tro sina ögon. Han hittade flera ringar, armband, silverplattor och fler saker som hade legat begravda där i hundratals år. När han rapporterade om fyndet visade sig att skatterna till och med var mer än 650 år gamla. Wow! Vi vet alla att den egyptiska kulturen är rik och mycket gammal, och pyramiderna är det enda av den antika världens 7 underverk som bevarats än idag. Men det verkar som om Egypten överraskar oss varje gång. År 2018 hittades en 4000 år gammal sfinx under jorden av arbetare som byggde en väg i Egypten. Deras vägarbete började mellan de antika templen Karnak och Luxor. Men direkt efter att arbetarna upptäckte en lejonkropp och ett människohuvud stannade upp eftersom arkeologer behövde analysera upptäckten. Det visade sig att det härstammar från 2500 före Kristus, när farao Khafre styrde Egypten. Forskarna bekräftade också att fyndet har många likheter med den stora sfinxen i Giza, som står 20 meter hög nära de stora pyramiderna. Vi må leva i ett modernt samhälle nu, men vissa människor fortsätter att göra dumma saker. I South Carolina hittade man nyligen tusentals kilo babyservetter och avloppen var helt igensatta av dem. Det bevisar bara ännu en gång att vi måste vara försiktiga med vad vi spolar ner i toaletten. Wow! Ett annat bisarrt fynd upptäcktes på en trädgård någonstans i Kanada när man klippte gräsmattan. Paret upptäckte ett gäng ben och trodde först att det var falska. Det fortsatte dock att gräva för att ta reda på vad det var och för att se om de kunde hitta fler nät. När experterna anlände avslöjade det att kvarlevorna faktiskt tillhörde en infödd kvinna som levde mellan 1500- och 1600-talen. Det fastställde till och med hennes ålder och sa att hon var 24 år gammal vid sin död. Upptäckten av ett fossil av en gigantisk havsdrake i augusti 2021 var en ren tillfällighet. Joe Davis utförde arbete nära en uttorkad reservoar när han såg något som såg ut som rör som stack upp ur marken. Men när han tittade närmare upptäckte han att dessa rör faktiskt var ryggkotor som troligen tillhörde en enorm varelse. Och faktiskt avslöjade experterna att det var resterna av en 10 meter lång havsdrake. Denna dinosaurie, som vetenskapligt kallas Ichthyosaur, simmade i våra hav för ungefär 180 miljoner år sedan. Ichthyosaurier är marina reptiler som liknar delfiner med sina långa nosar. Flera fossil av den utdöda dinosaurien har grävts ut tidigare, men detta var det överlägset mest kompletta exemplar som man någonsin hade upptäckt. Mastodoner var djur som tillhörde elefanterna och som dog ut för cirka 10 000 år sedan. Det antyds till och med att de levde tillsammans med människor. År 2012 hittade två pojkar ben i sin trädgård när de lekte någonstans i den amerikanska delstaten Michigan. De såg något som stack upp ur marken och trodde först att det var en sten.
Senare visade sig dock att det inte var en sten, utan att det var flera ben som kom från en mastodont, en elefantart som levde under den senaste istiden. Det är inte ovanligt att man då och då hittar ben i detta område, eftersom man några år tidigare hittade ett komplett fossilt skelett av en mastodont, som nu kan ses på Naturhistoriska museet i Michigan. Dessa fynd ger forskarna mycket ny information om hur dessa djur levde. En hund från den turkiska staden Izmir har precis hittat en ny hobby. Han stannar upp och stirrar ner i avloppet vid vissa tider varje år. Naturligtvis fick denna situation folk att undra varför hunden gör detta, eftersom det sker på en av stadens mest trafikerade gator. Vissa personer på nätet ställde hypoteser om att hunden kanske ser något ovanligt, men fortfarande har ingen löst mysteriet. Har du någon idé om vad hunden letar efter? Kloaker är inte det trevligaste platsen att hitta något på. En dag upptäckte några arbetare som installerade rör i Indiana, USA, ben från en mastodont som daterades till 20 000 år sedan. De hittade en led, en kotpelare, några tänder, en del av en tand och mycket mer. Enligt forskarna var mastodontdjuret cirka 2,7 meter lång och vägde mer än 5 000 kilo. Få människor vet detta, men sedan 2008 har det varit strängt förbjudet att dricka i Londons tunnelbana. Men om vi går tillbaka i tiden så fanns det för 100 år sedan ungefär 30 pubbar på Londons tunnelbanestationer. Och för 100 år sedan var det till och med mycket populärt att ha en drink där. Vissa pubbar låg i biljetthallarna och andra på perrongerna. Det mystiska är att pubbarna på något sätt lyckades undkomma införandet av tillståndstider under första världskriget. Man ville förhindra arbetarna från att dricka under sin lunchrast, men pubbarna förblev öppna. Har du någonsin hittat något under jorden? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en stor tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.